Det är årets sista separata utställning, Målar och glasbruk, som har jubileumsutställning, 125 år. Ludvig Löfgren, deras nya designer, är här och det är nyheter som visas då. Här har vi designen. Ja, Ludvig Löfgren. Berätta lite om din konst. Ja, jag brukar säga att jag mixar både historik och populärkultur. Vad är det du visar upp idag? Det är lite blandning, allt ifrån produktion till mer unika verk. Så det är från stort till smått. Utställningen börjar ju idag då, adventshelgen, och sen så håller den på ända till slutet på januari. Man kan ju passa på att köpa lite julklappar nu också. Ja, vi har fyllt butiken nu, och om jag ska ge ett tips så har jag fått in en lampa som heter Follow Me. Jag önskar alla hjärtligt välkomna.